viktigt att komma ut och röra på sig. Det man kan göra är att man byts av. Jobba med knäna mycket och framförallt vara försiktig med ryggen. Försöker med den yngre generationen, lärlingar och påminna dem. På Skanska är arbetet för att nå skadefria och hälsosamma arbetsplatser av högsta prioritet. Alla medarbetare ska ha rätt förutsättningar för att må bra och komma hem friska och oskadda från jobbet varje dag. Vi ska dessutom hålla hela arbetslivet och ha en bra livskvalitet när vi avslutar vårt arbetsliv. En av de vanligaste orsakerna till arbetssjukdomar och besvär är att kroppen utsätts för skadlig belastning. Det kan till exempel handla om att lyfta tungt eller att utföra små rörelser många gånger. Men belastningsergonomiska besvär kan också orsakas av stress, kyla och brist på återhämtning. Jag har två axlar som inte fungerar längre. Jag jobbade tidigare som snickare och stormtrivdes med det. Jag hade ständig värk, 24 timmar dygnet. Det blev lite bättre på helgerna när jag inte jobbade. Men framförallt när jag hade armarna över huvudet och jobbade. Det var då det gjorde som mest ont. Psykiskt så var det jäkligt jobbigt. För att jag hade aldrig ställt mig in på det. Utan man går till läkaren och sen så lagar de en. Och sen så kan man fortsätta. Men det gick inte liksom. Och i det jobbet jag har nu så slipper jag ju överbelasta mina axlar. Utan jag har fått en dator istället nu istället för hammaren. Hur du arbetar är avgörande för din hälsa. Nästan hälften av alla rapporterade arbetssjukdomar inom Skanska Sverige uppstår till följd av belastningsrelaterade besvär. Din kropp blir utsatt vid fysiskt tunga arbeten. Men belastningsrelaterade skador kan också orsakas av att din arbetsplats är dåligt upplyst. Eller om du jobbar med dina armar i en position långt från kroppen. Vid arbete i trånga utrymmen eller liggandes på rygg påverkas också hjärtat. Och lungornas syreupptagningsförmåga försämras. Långa perioder av stillasittande kan också orsaka allvarliga belastningsrelaterade besvär. Tar man inte de tidiga symptomen på allvar kan belastningsskador leda till kronisk värk i bland annat rygg och skuldror. Och inflammationer kan uppstå i senor och leder med allvarliga konsekvenser för rörelseförmåga och muskelstyrka. Jag har sett mycket axelskador där senorna som håller uppe överarmarna är inflammerade. Sen så kan det också ha gått så långt så att senorna börjar fransa sig. Och om man fortsätter utan att ändra någonting så finns det ju de som har, som man kallar för senruptur, senorna går sönder. Och ibland kan man laga med operation och ibland inte. Bara det repetitiva och ensidiga ger ju då att du använder en viss muskelgrupp hela tiden. Och det betyder också att du oftast gör det ganska fort, många gånger på en tidsenhet. Och det är ju inte bra för en muskel. För problemet är ju att när jag jobbar så kan värken släppa. Utan det är oftast när jag är vila som värken kommer. Och då kan det vara svårt att tänka sig att jag måste tänka och att göra på ett annorlunda sätt när jag jobbar. Principen för ergonomi, det är ju att du ska ha näsa och fötter åt samma håll. Att du ska jobba så nära kroppen som möjligt. Arbetsområde, det är när jag arbetar inom en viss område där jag inte behöver använda musklerna på fel sätt. Och då kallar man det för inre arbetsområde där det är okej för mig och yttre arbetsområde där jag går utanför och belastar mina muskler i nacke, axlar. Mm.
Regelbunden motion ökar kroppens motståndskraft mot skador. Och att värma upp inför arbetet minskar risken att drabbas av belastningsrelaterade besvär. Oavsett om jobbet är fysiskt belastande eller stillasittande. Men det finns även många andra typer av förebyggande åtgärder för att minska risken att drabbas av belastningsergonomiska besvär. Det är väl ingen som vill slita ut sig i förtid. Det gäller att tänka till hur man använder sin kropp, för man har ju bara en kropp. Den ska ju räcka förhoppningsvis efter pensionsåldern också. Går man tillbaks till säg 10, 15, kanske 20 år tillbaks i tiden, så var det mycket mer cowboy-mentalitet. Man tog lite risker och det var inte så, nej men fan, vi löser problemet. Idag så, vi jobbar ju på att komma ifrån det, och folk vågar faktiskt säga ifrån på ett annat sätt än man gjorde förut. Det är ju det vi verkligen vill på våra arbetsplatser, att alla ska våga säga ifrån när folk gör på ett felaktigt sätt. Nyckeln till en säker och hälsosam arbetsplats ligger i projektets planerings- och projekteringsskede. Där kan vi undersöka, bedöma och förebygga de olika belastningsrelaterade riskmomenten. Här har vi materialupplag. Den ytan är viktig att man planerar innan så att inte allting kommer en enda hög. Där finns det en risk när man är och rotar i det. Att man kan skada sig, klämma sig, och det blir mycket slit med ryggen. Vi ska vara rädda om kroppen, för det är ju ändå verktyget som jag hyr ut till arbetsgivaren. Och då tycker jag min skyldighet, det är att hålla efter den. Tänka på vad jag kanske äter, aktivitet, träning och sådana saker. Så att jag orkar med min arbetsdag. Sen har vi morgonmötena som vi kör. Och där har man ju då chansen att planera arbetena på ett bra sätt. Se vilka hjälpmedel vi behöver i form av kranen, lullen, hjullastan och så vidare. Hade man gått i tid så tror jag det hade sett bättre ut. Domen hade kanske inte blivit så tuff. Alltså belastningsskadan påmärkade ju även familjen. Och det är en negativ bemärkelse, för mitt humör var ju inte på topp när man kom hem. Man hade ont, man var trött. Och var trött och ha ont är ingen bra kombo. Man kunde inte göra saker med familjen som man egentligen skulle vilja göra. Och sen just det här att sen när man gick och la sig, att tänkte nu vilar man axlarna, nu gör det inte ont längre. Men det gick inte, utan det var att titta av värktabletter för att överhuvudtaget kunna somna. Så det har påverkat alla i min omgivning, kan jag säga. Och jag kan väl ärligt säga att de som det har påverkat minst är egentligen mina jobbkompisar. För där har man liksom ändå bitit ihop och känt att jag är på jobb nu. När jag kommer hem så kan jag liksom slappna av och få lov att ha ont. Jag tycker framförallt att de yngre yrkesarbetarna nu i detta fallet bör fundera väldigt starkt på med arbetsberedningar. Arbetsbereda alla era moment. Se till att få rätt hjälpmedel. Det finns hjälpmedel. Använd dem. Ni har ett liv som sagt, och det är, var rädd om det. Att regelbundet genomföra riskbedömningar och arbetsberedningar gör att vi kan arbeta kontinuerligt med att minimera de belastningsergonomiska riskerna. Och som medarbetare är det viktigt att hjälpas åt genom att till exempel anpassa arbetssätten och att påminna varandra om att använda de hjälpmedel som finns. Man kanske behöver en väckarklocka själv också ibland, även fast man tror att man jobbar säkert. Bry dig om dig själv och dina kollegor. Det är inte bara spotta i nävarna och köra länge, utan man tänker till lite. Vi använder oss av hjälpmedel så mycket som det går. Man ska kunna arbeta säkert, eller inte alls. Det finns hopp för framtiden.